Linda Hagren, utredare och justitieråd. Ni har lett en utredning för förenklad beskattning av fåmansföretag. Vad är de viktigaste förändringarna ni föreslår? Vi har haft uppdrag att både förenkla och förbättra fåmansföretagsreglerna. Och vi har lägger nu ett förslag där vi enligt vår bedömning kraftigt förenklar beräkningarna av de reglerna enligt reglerna, och det här kommer gynna företag, framförallt små och medelstora företag som vill växa och anställa. Det finns väldigt många fåmansföretag i Sverige. De flesta tycker inte att bokföring är särskilt roligt. Hur mycket lättare blir det för dem? Men vår ambition med förslaget har ju varit att reglerna i större omfattning ska kunna automatiseras. Men det är ju väldigt olika. Fåmansföretagen är ju oerhört olika. Det finns ju allt ifrån det egna lilla företaget där du är ensam ägare till ett väldigt stort företag med många anställda och många delägare. Så att det går ju inte att säga exakt hur det kommer påverkas för varje enskild delägare. Men vår förhoppning är ju att det här ska ändå förenkla. Enligt våra beräkningar så kommer de administrativa kostnaderna minska med 34% enligt det här förslaget. Så att vår förhoppning är att det kommer bli en stor förändring. 34% i administrativa kostnader, hur mycket motsvarar det i pengar? Det har jag nog inte i huvudet just nu. Det beror ju på framförallt hur stort företaget är. Den här automatiseringen, det innebär att man också kommer lämna in uppgifter vid årsslut och inte bara i bokföring. Hur kommer bokföringen förändras ungefär? Men de här uppgifterna som vi inför en ny kontrolluppgift, och de uppgifterna lämnar företagen idag genom sin deklaration, det vill säga lite senare. Vårt förslag är att man ska lämna den här uppgiften via en kontrolluppgift redan vid årsslutet, så att Skatteverket kan använda de uppgifterna i de förtryckta och de system som de ska deklarera enligt de e-systemen som man deklarerar i. Och det är vår förhoppning att det här kommer underlätta då för företagen eller för delägarna att den här uppgiften kommer in tidigare. För då kommer det att bli lättare för Skatteverket att automatisera reglerna. Skatteregler för fåmansföretag har ändrats ganska mycket fram och tillbaka sedan tidigt 90-tal. Vad bör fåmansföretagsägare ställa in sig på med de här förändringarna? Det här är ju bara ett utredningsförslag nu, så att vi får ju se först hur det här tas vidare. Så att jag tror inte att man ska börja ställa in sig än efter någonting, utan nu ska det här remitteras och sen är det upp till politikerna att se vad de vill göra med de här reglerna. Jag har fått det här uppdraget att utreda och har lagt ett förslag, så får vi se vad som händer med det.